slaghögen. Marcus däremot är inget man skojar med. Japp, jag måste prata lite tyst för Hassan ligger och sover. Så att, och jag sitter här i köket och chillar. Och vi var ute igår kväll, vi blev fulla som kastruller. Och vi dansade på Lilla Wien i Stockholm. Och det var jättemycket folk ute, vi hade jävla kul. Så vi kunde nästan inte gå hem sen. Så jag vet inte, men vi hade det kul. Och jag sitter här och solar mig. Och jag har det jättebra. Vi har det jättebra. Så jag måste tyvärr vara lite gullig nu. Så jag måste vara lite gullig. Så får man vara gullig? Det är morgonvinet. Så. Marcus i morse